Ladies and gentlemen, it is an honor for me to introduce our next speaker. Please welcome Professor Thorvald Laurent, great gold medalist. Your Royal Highness, Mr. President, ladies and gentlemen. Och nu går jag över till svenska. Jag ska be att å mina och mina medmedaljörers vägnar få tacka Ingenjörsvetenskapsakademin för de stora belöningar som vi har fått idag. Mina medmedaljörer har arbetat inom områden som är fullständigt klara att de ska kunna belönas av akademin. Det är ledarskap, det är information och det är vatten. Däremot är det kanske inte så helt självklart att jag skulle bli belönad. Jag är medicinare, jag är varken ingenjör eller industriperson. När jag fick reda på att jag skulle få den här belöningen så blev jag både häpen och naturligtvis glad. Och det kom många minnen i mina tankar i det sammanhanget och jag skulle vilja dela med mig av dem till er ikväll. Jag har vuxit upp i en ingenjörsfamilj. Min far var professor i telefoni och telegrafi på Tekniska högskolan. Han var också en ledamot av IVA och jag vet att han värderade det ledamotskapet mycket högt. Det intressanta nu efteråt är att jag och mina syskon som sprang på institutionen på Valhallavägen, vi fick uppleva den svenska teleteknikens barndom på ett sätt som inga andra fick göra. Vi lekte som barn med sådana här telefoner som hängde på väggen och man talade in i en tratt. Vi spelade in på den första trådbandspelaren som kom från Amerika efter andra världskriget. Det var på pappas institution som svensk television föddes. Det var hans assistenter Björn Nilsson och Hans Werthén som startade svensk tv. Och i vår familj var vi de första förmodligen som hade en tv-mottagare i hemmet och kunde följa provsändningarna från Teknis. Det var på pappas institution som George Bekirchi gjorde hörselmätningar som han så småningom fick Nobelpriset i medicin för. Det var på pappas institution som Gunnar Fant byggde de första apparaterna för syntetiskt tal. De hette Ove. Ove talade i radio första gången då min fästmö Ulla la ut ifrån Göteborg för att få resa över Atlanten för att gifta sig med mig i New York. Då sa Ove: Ulla, I love you. Det var på pappa byggde matematikmaskiner, analogimaskiner. Sen byggde Conny Palm Bark, den första binära matematikmaskinen. Och sen, och det har vi fått höra tidigare idag, så var Erik Stemme en drivande kraft i att bygga BESK, den första elektroniska binära matematikmaskinen som fyllde ett helt hus vid Drottninggatan i Stockholm. Och jag var förmodligen den första medicinaren som räknade på BESK. Vad BESK kunde göra då, det kan en liten bordsdator göra idag. Men det intressanta var att matematikmaskinen som hade hand om BESK, de hade räknat ut att det skulle bara behövas 2 sådana maskiner för att fylla Sveriges behov. Ja, min far, han ville att jag skulle bli ingenjör. Och därför fick jag gå på AGA och linda transformatorer en sommar under gymnasietiden. För man behövde på den tiden praktik för att komma in på Tekniska högskolan.
Jag tog studenten för 60 år sedan, 1948. Jag ville bli läkare, min far tyckte jag skulle bli ingenjör. Han skickade in mina ansökningshandlingar till Teknis, jag skickade in dem till Karolinska. Jag vann. Jag började läsa medicin på hösten 1948. Ett år senare så blev jag tillfrågad om jag ville bli extra obetald amanuens i ämnet histologi. Och jag blev så smickrad så jag sa ja. Jag var 18 år då. Och där träffade jag min mentor, en ungrare som hette Endre Balázs, som hade kommit ifrån Ungern 2 år tidigare. Och han arbetade med någonting så ovanligt då som vävnadsodling. Det förekom knappast på den tiden annars. Och han var intresserad av hur ett högmolekylärt socker som finns i bindväven och som då hette hyaluronsyra kunde påverka cellers tillväxt. Så mitt första arbete det var att gå till Karolinska sjukhuset och muta barnmorskorna för att få navelsträngar. Och ur dem så extraherade jag sedan det här högmolekylära sockret för att använda i vävnadsodling. Jag har arbetat med det sockret ända sedan dess i närmare 60 år. För 50 år sedan så var jag färdig med min läkarutbildning, hade disputerat och jag promoverades till medicine doktor just på den plats där jag nu står. Det var 1958 och på den tiden så hade alla högskolorna i Stockholm gemensamma promotioner. Och det slumpade sig så att min far var promotor för Teknis samtidigt som jag blev promoverad till medicine doktor. Och han höll också promotionsföreläsningen. Men detta att han inte fick sätta hatten på sin egen son, för det hade han väldigt gärna gjort, gjorde honom extra disträ den dagen. Det låg en jagare här ute på Strömmen som sköt kanonskott varje gång man satte på en hatt. En hatt på en vanlig doktor, ett skott på en vanlig doktor och 2 skott om det var en hedersdoktor eller om promotor själv satte på sig hatten. Och min far skulle ju sätta på sig hatten och få 2 skott. Han sa, jag själv teknologidoktor, höll upp hatten och så la han den på bordet bredvid. Det blev fullständigt kaos. Kommunikationerna här mellan stadshuset och jagaren föll samman totalt. Man visste inte när man skulle skjuta 1 skott och 2 skott. För den första vanliga doktorn fick 2 skott och sen var det fel rätt igenom hela positionen. Den stora rubriken i en av Stockholmstidningarna dagen efter var att kommunikationen mellan stadshuset och jagaren bröt samman när professorn i telefoni och telegrafi skulle promovera. Om man nu ser tillbaks på de 50 åren som har gått sedan dess så får man säga att det blev inte mycket av läkare av mig. Jag har haft 2 dagar klinisk tjänstgöring efter jag fick min läkarlegitimation. Men efter den här utmärkelsen från Ingenjörsvetenskapsakademin är jag benägen att säga att det var min far som drog det längsta strået. Jag ber att få tacka Ingenjörsvetenskapsakademin och mina och min fars vägnar.